Åh, oh, det är mål! Det är mål! Nej, nej, min bot! Oh, fuck! Åh, oh, man, nej! Min bot tog vevervinden så att bollen åker... Oh my god. Vad gör jag? Nej! Nej! Nej, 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 det här hände. Vad gör han? Nej, jag får tom. Nej! Min bot är självmål! Min bot är själv! Det är ju rädd! Kolla nu! Kolla nu! Titta nu då! Han tar bollen! Han åker ner i bilen! Han var! Vad gör man? Vad gör man? Åh, herregud! Åh, nej! Vad fan! Alltså han som har börjat med den här botten där, han blir fan smäll alltså. Du missade mig! Vad händer? Fötter kanske. Men vad gör du mig? Nej, för fan! Jävla stoppjävel! Jag gör det! Det här spelet alltså, jag orkar inte. Så livar du. Nej! Jag orkar inte. Jag orkar inte, jag förlorar mot botten. Jag gör självmål, jag livar också. Ah, nej. Okej. Vi kör en. Varför är jag bajsröd? Varför fick inte jag bara typ... Vänta, vi har botta med oss. Varför då? Vi tog ju fan MVN. Jo, jag lovar. Varför har jag kommit till det? Jag gillar botten fucking... Räddade med. Jaha, ah, det är Rumble! Ja. Det där är inte bra. Vänta, va? Jävla botjävel, såg du? Jag tänkte göra självmord. Va? Jag vill tacka mina barn. Va? Mina... Dina barn också. Jävla sina. Åh! Oh! Nej, bot jävel. Bra. Duktig bot. Nej, oh jävlar vad flög. You better shake that butt. Mia. Nej. Ja, du är ju bara... Jaså? Gör det. Kaboom! Alltså, du tror att det är någonting, men det är inte någonting. Kolla här. Alltså, min bot har 0 points. Jag kan ju lika gärna stå och gå. Det där var inte jag själv. Dan. Nej, men vad fan? Botten gjorde faktiskt någonting. Jag failade. Jag hade...
jävla sicken smäll. Nej! Oh. Nej! Oh, jävlar, så vilken skott botten lägger. Nej! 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 Jag fucking dum med spikes sen! Vilken jävla sist alltså, kolla! Precis över dig! Jävla fitta alltså. Nej, jag hatar din bot. Min bot suger kuk! Vad tror du är en mindre av det här då? Vad gör du? Det var en tjok! Nej, fan! It was a prank, you know? It was a prank, bruh! Just a prank, bruh! Vad gör du? Varför? Varför du? Nej! Du kan inte säga att din botten, den där botten, fucking carrier alltså! Kom igen, nej! Nej! Fitta! Alltså egentligen så står det lika nu, för jag har gjort två självmål. Åh, oh, det är teamwork! Uh-oh. Va? Jag trodde det var mål. Nej! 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 Fan! Vad gör jag? Om jag hade stått stilla där. Vad gör jag? Kom igen, bara botten, det är din boll. Nej, varför gjorde jag den där på botten? Nej, jävlar om botten har klickat där alltså. Oj, okej. Okej. Det är en minut kvar alltså. Oh shit, det är Arian. What the fuck? Alltså jag suger. Okej, det där var så jävla dåligt alltså, jag kunde tagit den där. Kolla nu, jag bara väntar. Nej, jag kunde få Gitta din fittunge. Gjorde han pyser? What? What? Did you actually do that, senpai? Nej! Nej! Det där! Det där är inte mål! Jävla jävel, fuck! Ja. Ja, tycker jag är bra. Ja. Såja. Ja, duktigt. Ja, ja, ja! Det är din. Du får det här då. Sätt den jävla. Du var så jävla nära. Kom här, Ellen. Åh, nej, vad gör du? Jag missar. Alla missar, varenda jävel missar. Pallar inte. Alltså, fucking... Hora. Är det mål? Ja. Nej, det är mål. Det är goals! Åhå! Ja, så blir det mål! Jag måste ju liksom skaffa subs på något sätt. Okej, mamma! Kom igen, drott! Du har chansen! Nej. Fan också.
chans. Nej. Ja. Husan! Det var så jävla sexigt! Det var dock jag som gjorde det där. Nej! Jo, det var det. Kolla där uppe, det var jag. Det stod till mig, jag. Nej, det var jag. Jo! Det där var dock du som... Åh! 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 Oh my god! Det där var... Nej, jag har inga ord för det där. Ja, det där var fan... Det där var... Ja, det där var fan... Det där var lägga alltså.